Hejsan, det är Noki här. Och kommer du, Mackan? Hon står och speglar sig. någonting? Hon står och speglar sig. Mackan, kom nu. Kan du vara lite tyst här? Jag försöker spegla mig. Hon tror att några där. Mackan. Var det inte någon som stått? Det är danslektioner. Om du vill dansa så dansa med dig själv. Okej. Så här dansar man. Jag gillar inte dig. Okej, dansa bugg. Okej. Det blir mycket danslektioner. I sådana fall gör vi en ny ingrepp i danslektionen. Fast ni såg ju knappast Mackan, så hejdå! Hejdå.